välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, nu är vi här idag igen. Vi är på Stockholmsbörsen för tredje dagen i rad för den här gången. Och vi är här tillsammans med ungefär 300 andra människor för noteringen av Scandic. Precis, och dagens stora nyhet är givetvis noteringen av Scandic Hotels. Vi har med oss vd Frank Fiskers och givetvis vår Börslunch-veterans gäst Lasse Frick. Frank, välkommen. Tack. Hur känns det så här innan? Ja, lite pirrigt men spännande. Jag tänkte börja kolla. Ni har en stark marknadsandel i Norden, 27% i Sverige. Hur gör ni för att behålla avstånd mot era konkurrenter? Ja, främst gör man det ju med att ge bra kundservice. Det är ju liksom nummer ett. Men sen är det samarbete med fastighetsägarna att utveckla nya hotell. Och det har vi ju blivit väldigt duktiga på. Vi har ju också med oss Kaspar Kallerström, partner på EQT. Du har varit ansvarig för Scandic alla de här åren. Stämmer. Varför kommer ni just nu med Scandic till börsen? Ja, alltså i grund och botten så har det varit en resa som har varit 8,5 år. Och vi satte upp ett antal mål när vi gjorde det här förvärvet för 8,5 år sedan. Och det är ungefär den tiden det tog att uppfylla dem. Så att, det är egentligen huvudorsaken. Ni har börjat etablera er i Tyskland, det vill säga ni har tagit små steg utanför Norden. På sikt är det några andra regioner utanför Norden som ni är intresserade av att komma in i? Ja, vi har 3 hotell idag i Tyskland, 2 i Berlin och 1 i Hamburg. Och, vi kommer framöver kommer vi ha ett väldigt starkt fokus på Norden i vår utveckling. Ja. Men på sikt är det möjligt att Tyskland kan bli en möjlighet för oss. Men åren framöver kommer det bli fortsatt starkt fokus på Norden. Och inget ännu längre bort? Nej, vi kommer ha ett starkt fokus på nordisk utveckling. Vi har ju sett en väldigt stark hotellkonjunktur den senaste tiden. Ja. Hur stark skulle du beskriva den och ser du några orosmoln framöver? Ja, vi ser just nu så ser vi stark trading och bra trading stort sett överallt i Norden och på platsen i Tyskland där vi finns. Man kan säga att det enda där stället där vi kanske har lite utmaningar i oljedestinationerna i Norge. Men annars så har det varit bra och är god trading överallt i Norden. Ni förvärvade Rika 2014, like for like, det året var plus 4,5%, året dessförinnan minus 3,5%. Vilken typ av tillväxt ska vi förvänta oss vad gäller Scandic Hotels framöver? Ja, vi har ju gett ut, alltså vår finansiella mål är ju 5% tillväxt framöver. Like for like. Och det är vårt mål, organisk tillväxt, nya hotell men inte förvärv. Du Kaspar, du var inne lite på vad ni har gjort med... Kan du berätta specifikt vad ni har gjort med bolaget Rika Hotels köptes här förra året? Vad är liksom EQTs största bidrag? Jag tror att det har varit en tillväxtresa. Scandic idag är ju nästan dubbelt så stort som det Scandic som vi köpte. Och man kan väl säga att och det har ju varit både organiskt och förvärv. Och den största enskilda händelsen var ju förvärvet av Rika under 2014. Och det var ju någonting som vi har velat göra ända sedan vi köpte Scandic från början. Men det tog längre tid än vad vi kanske hade räknat med från början. Men, vad är du mest stolt över att ni har gjort då? Jag skulle nog ändå säga att vi fick till det till slut är vi väldigt nöjda med. Men framförallt så tycker jag också att vi har liksom tagit ett bolag som var en del i ett multinationellt bolag och fått det att stå på egna fötter igen. För det var ju faktiskt så det var. Vi köpte det här av Hilton. Så att det har varit kul att få liksom, vara med om den resan när Scandic är ett självständigt och välfungerande eget bolag. Du köpte som sagt Rika 2014. Ja. Nu växer mycket organiskt. Hur ska man se på den här branschen? Finns det mycket, om man tittar på er marknadsandel till exempel, det är mycket större. Finns det fortfarande stora konsolideringsmöjligheter på den här marknaden? Ja, jag tror inte i Norden det finns sådana möjligheter som är Rika. Det finns det liksom inte. Men det finns vita fläckar här och där vi inte finns, där vi kan stärka vår närvaro. Så vi ser fortfarande bra möjligheter för att kunna växa i Norden. Lönsamhetsmässigt, ni som Kaspar var inne på, ni har fått upp lönsamheten. Nu ligger den runt 10%. Går det att få upp den ännu mer? Alltså, en av Scandics styrka är ju den stabila lönsamheten och vårt sätt att mitigera cyklikaliteten. Men nu jobbar vi också till exempel genom Rika förvärvet där vi ska ta ut betydande synergieffekter. Och det kommer ju att vara marginalförstärkande framöver. Men nu snart ska ni få ringa. Du ska få vara med och ringa klockan. Du ska få ringa klockan. Vad hoppas ni få på för kurs? Alltså jag tycker det viktiga här det är ju inte vad kursen står i om en timme utan vad den står i om ett år. Och det är det som verkligen gäller. Men om man får önska sig allting så en lagom upptick på 5%,
Det är önskemålet. 70 spänn. 70 spänn? Ja, då har vi prisat det precis rätt. Men vi får väl se. Och när säljer ni? Alltså, vi säljer väldigt lite i den här IPO, i princip ingenting. Och, så att det här är ju inte en försäljning för oss, utan men det är ett första steg mot en exit. Och, jag tror nog att vi kommer hänga kvar längre i Scandic än vad vi har gjort i många av våra andra noteringar. Men det får framtiden utvisa. Håller du med, Frank? En lagom liten uppgång idag? Ja, det här har varit bra. Det här har varit bra. Nu är det inte jag som säljer, det är ägarna, men det här har varit bra. Attentos stiger med 40%. Så. Ja. Det kanske det är mer med lagom. Ja. Lagom plus. Ja. Lagom plus, ja, bra. Ja, då, man kan väl säga så här, vi har ju också våra investerare, pensionsförvaltare och andra. Och i grund och botten, man kan väl säga så här, om någonting går upp med 40%, då har man kanske inte haft rätt prislapp från början. Så att, nu vet jag att Attendo är en väldigt speciell situation, en speciell marknad. Så och de har inte så mycket aktier som kommer ut heller. Nej. Men 40% ska man, är ju inte vad marknaden ska borde förvänta sig i IPO-uppgångar. Bra. Känns stabilt. Vi ska få gå bort och ringa klockan. Tack för att ni var med. Tack för att ni kom. Bra. Tack så mycket. Tack. Och vi ska gå vidare, för att nu ska vi ha med oss Adam Kostial. Han är europeisk noteringschef på Nasdaq. Och vi kommer fortfarande ha med oss Lars Flick på Börsveckan. Han fick knappt en syl i vädret nyss. Men nu ska vi få höra, vad säger du, Lars? Är du betryggande det de säger? Ja, jag tror det är intressant. Den resan som Scandic har gjort som onoterat bolag, det här tillväxtspåret. Det är i alla fall min syn, eller vår syn på Börsveckan, då, att det där kommer att plana ut ett tag nu. Bolaget har kanske inte en hög skuldsättning, men den lämnar inte utrymme för stora förvärv. I och med att man redan ska konsolidera Rika och så vidare, så tror jag väl att det kanske är mer internt fokus nu. Man kanske gör lite mindre kompletterande förvärv, men att det kan bli en resa på ett par år där det mer handlar om att få upp lönsamheten. Så vi ser på det lite som en värdeaktie. Inte så mycket tillväxt, men låga investeringar. Det känns som en ganska bra timing. Vi har en jättestark hotellkonjunktur, inte minst i Norden. Vi har ett stabilt bolag på gränsen till lite tråkigt. Verkligen. Om man ser på lönsamheten, superstabil. Så att det känns ju som att det kan vara ganska bra. Jag gillar bolag med höga marknadsandelar, och det har ju verkligen Scandic Hotel. Så de har en stark position då. Men baksidan där är väl att just det här att det är svårt att se att man kan växa organiskt så mycket. Då kanske man får gå in på nya orter och det är lite komplicerat. Men man har ju en urstark position, plus att en stor del av intäkterna är ju företag också. Mm. Så det är ju bra transparens i intjäningarna. Det är långa avtal och så vidare, så det är en väldigt fin stabilitet. Så jätteintressant. Välkommen, så att Adam. Tack. Är du en flitig Scandic-gäst? Ja, absolut. Eller framförallt ska bli. Hur är det nu? Det är mycket att göra nu. Du, det är mycket att göra. Det är fantastiskt. Sover du bra på nätterna? Jag sover bra. Jag har 5 barn, så jag sover så här halvbra. Men jag sover ännu bättre när det är en bra notering framför oss. Så det har vi idag, tror jag. Ja. Så det ska bli kul. Extra stort tryck idag. Det är så mycket herregud. Har inte sett sen kom hems något er, tror jag. Nej, men det här är kul. Det är kul att ni är här också. Så man skulle nästan kunna bli orolig för att det här är piken på något sätt. Vi har en graf med oss över antalet noterade bolag. Och hur det har samvarierat lite grann, kan man väl säga. Ja, har vi den. Market cap på Stockholmsbörsen. Just så. Så det är ju någonting som, det hänger ju ihop där. Det är klart att kommer in bolag så adderar det market cap. Men det är ju också så att man gärna noterar när det går rätt bra på börsen. Ja, det här är ju en bra noteringsklimat, kan man säga. Och framförallt så är det intressant när man pratar med rådgivare. Det finns några internationella rådgivare här också. De är imponerade hur stark Stockholmsmarknaden är ur ett noteringsperspektiv. Och det har ju att göra med vårt ekosystem som vi har på aktiesidan. Sen har vi fantastiskt fina bolag som är väldigt exportorienterade. Så att det här är liksom en kombination av många faktorer. Men att svenska marknaden står sig starkt i paritet i många andra i form av noteringar är ju, ja, det är ett värde, en värdemätning som står sig bra. Vi har en tabell faktiskt på precis det du pratar om. Där man ser hur mycket som faktiskt är Stockholm respektive ganska lite för Norden. Att Stockholm tar det mesta. Det är ju det här vi har. Stockholm tar det mesta, och vi har haft lite momentum i Finland. Framförallt på First North. Men i Danmark har det stått ganska still. Och vi jobbar med det aktivt. Och jag tror att danska marknaden börjar inse vilken förlust de har i form av de här möjligheterna, kapitalanskaffningen som sker lokalt. Vi har haft stora noteringar i Danmark, men vi har inte haft de här små. Och det här är just det. Om man tittar på, vi har nu 16 noteringar i med Scandic. Är det 17 nu till och med? 17 till och med. Om kvaliteten, för det kom ju väldigt många i våras. Alla var imponerade av den diversifieringen, så var mycket oroliga för att
i slutet av året kanske liksom skräkar. Precis, det har ju inte hänt än faktiskt att slutet kommer mer spekulativa bolag eller någonting. Så det mönstret har inte uppträtt, utan tvärtom tycker jag faktiskt varit många bra bolag som har kommit sen. Om man tar Scandic-exemplet så är det lite extra roligt, för nu finns det i alla fall två bolag, två hotellaktier att spela mot varandra på börsen. Så det finns ju en kritisk massa som jag tycker är spännande, att man väl får flera bolag i en sektor så blir det ju ett större intresse för allihopa. Så att det blir lite win-win när det kommer in bra bolag till börsen. Så får vi se hur det går nu då. Och det har ju varit vi kan ju titta på de här 17 bolagen, eller 16 bolag, vi har inte med Scandic, titta hur värderingarna har varit på dem när de har kommit in. Den ljusa stapeln är alltså värdet i introduktionen och den blåa är förändringen sen introduktionen. Och det är ju bara, det är alltså bara två bolag som är ner, vilket ändå måste ses som ett väldigt bra facit. Och vi har dessutom nu hyggligt högstora bolag som har kommit in också. Kanske också visar lite grann att det är i genomsnitt i alla fall rätt vettig prissättning på bolagen som kommer in. Men tänk på att Stockholm tar så mycket av introduktioner, kanske har att göra med sammansättningen av börsen. Norge är ju väldigt mycket offshore, olja, råvaror. Danmark har ju en rätt tuff ekonomisk situation, så att och Finland har ju också varit lite kärv, så det är väl, Stockholm har varit lite ljus i... Om man tittar på de noteringar som har skett, vi har ju sett fler och fler sektorer. I början var det väldigt mycket fastigheter, men nu ser vi en diversifiering. Om man tittar framåt i pipelinen så ser det väldigt spännande ut i form av olika sektorer som kommer att användas av börsen. Så att... du ser inget för det, om du tittar i er portfölj vad ni har framöver, det ser ungefär ut som fortsatt diversifierat och hög kvalitet på bolag. Absolut, och hög kvalitet på bolag. Jag tror att det har mycket att göra med att rådgivarna har förstått hur de ska ta bolagen och förbereda bolagen, och bolagen har liksom kunnat se en bra stark marknad över en längre period. Och jag tror alla är måna om att se till att den här marknaden ska bli kvalitativ. Och vi är väldigt måna om att se till att granska bolagen noggrant, så noggrant vi kan. Och det här tror jag att det är ett bra, sunt ekosystem. Är ni besvikna på att det inte kom riktigt så många som man kanske kunde ha trott ett tag under hösten? Eller känner ni att det gör inget för de kommer i vår? Eller? Noteringar är en otroligt komplicerad process och det ska man ha full respekt för. Jag tycker att den antal noteringar vi har haft är bra. Och det jag gläds åt är att vi kommer kanske se ett starkt början på 2016 också. Så att jag tycker att kontinuiteten, att börsen är en del av ekosystemet, att den är etablerad och används på rätt sätt och att det är kvalitativa bolag som kommer till börsen. Det är det som är det viktiga, inte antalet. Vi får hoppas att det fortsätter att komma in bolag idag så att det inte ebbar ut här. För det är ju ändå lite någon sorts konjunkturindikator förstås, att när börsen är stark, det är då man vill in och få bra pris. Och det är lite som Kasper Kallerström var inne på också, att det gäller att göra någon trade-off mellan befintliga ägare och de nya och gör någon rättvis fördelning. Det är inte helt lätt, men jag tycker att många har träffat rätt bra i prissättningen. Vilka är din favorit av de här som har kommit in i år? Nu måste du säga någon. Ja, du. Jag tycker det är flera spännande fastighetsbolag som kommit in på börsen. Vad kommer den här komma in på då? Vad tror du? Ja, jag tror att det blir plus. Plus. Det där var ju... Får du sticka ett tag? Okej, sticka ett tag. Plus 6% och lite mer offensivt. Så lite mer än 70. Du, vi har någon minut kvar faktiskt. Camurus kommer in imorgon. Har du hunnit titta på det? Inte så mycket faktiskt. Så att, men det kanske vi kan prata om då. Vi får prata om det imorgon. Nu är det bara lite kort tid kvar. Jag vet faktiskt inte exakt vad kursen hamnade på. 67. Så det är det vi har att förhålla oss till. Och nedräkningen pågår. Hur många sekunder är kvar nu? Ja, det är en minut, så vi kan prata jättemycket. Då går min telefon så. Det intressanta är att jag jobbar med amerikanska marknaden också. Där har vi haft enormt svårt att få ut bolagen. Det har varit väldigt volatilt. Så jag tror att mer volatilitet på marknaden kommer man nog förutspå. Och det där kommer ju påverka marknaden. Så det är inte bara värderingarna hela tiden. Det är en lite skakigare marknad. Men jag tror överlag så tror jag att Stockholmsmarknaden kommer stå sig starkt. I när framtid i alla fall. Men jag håller med dig. Det är en konjunkturmätare. Det är intressant att vi hade ju en lång trend med faktiskt att antalet bolag på börsen. Jag tror vi visade redan i måndags att bolagen på börsen minskade. Men nu har det faktiskt börjat vända upp igen. Det är ju fantastiskt glädje. En annan grej som är lite kul med Scandic. Nu har ju vi en neutral rekommendation på det från Börsveckan. Men jag tycker ändå en egenskap i Scandic. Det är ju rätt mycket spel på den nordiska och svenska marknaden. Vi är ju exportnation och stora delar av börsen är ju stora bolag eller bolag som är beroende av andra marknader. Men det har varit ganska ont om bolag man vill ta ett bett på att Sverige går bättre än kanske andra länder. Och här är en av få aktier man faktiskt kan göra det.
Så det kan bli lite intressant. Den handlas på 67. Men den kommer stiga lite. Den kommer in på 67, precis på. Men dagen är inte slut än. Nej. Dagen är inte slut. Dagen är inte slut. Tack så hemskt mycket. Tack så jättemycket. Tack, Carla. Men vårat program är slut nu. Och vi är tillbaka igen imorgon som vanligt. Tack för att ni har tittat.